The crowd goes wild! Vi har kommit halvvägs! Episod 6 av Studiobronsen är nu igång! Yes! Så det är som vanligt så mina eminenta vänner, Joakim Nyström... Vad heter hon nu igen då? Nu, var det då? Men var hör jag? Jag hör mig själv. Mm. Och jag hör också dig. Men Ann-Marie Ekvenlin Öken. Jag blev så glad över att det var liksom vi kom här. Ann-Marie Amelsäck och kvällens gäst och föreläsare Måns Adler. Välkommen. Tack. Tack. Vad ska vi få höra om ikväll? Vi ska vara lite så där nostalgiska och sätta lite bambuser på historiekartan. Och sen så ska vi höra om vad som händer just nu mycket av i Syrien och det senaste året i Egypten. Så lite hacktivism och lite den vinkeln blir det nog. Fan vad coolt. Mm. Innan vi släpper dig loss så vill jag ju då passa på att visa de här. Nu har vi fått dem efter 6 veckor. Inte bara bröstmusklerna utan även... Vi har t-shirts. Till er som sitter här i rummet då vill jag ju passa på att innan ni går här för kväll så kan ni väl säga till vilken storlek ni vill ha. Så får ni med en. Wow! Precis reaktionen jag hade hoppats på. Det här är ju helt klart igen. Giveaways direkt. Ja, men vad fan. Branding är nya grejen. Ja. Det är så Petter var apropå branding så där att det sitter en klisterlapp på din skärm där är någonting som på ett banner. Banner takeover format. Ja. Nej men det var ju så här exponeringsutrymmet var ju liksom så här vad är liksom de syns ju i bild hela tiden liksom. Det är klart man måste använda det på något vis. Så att jag ska ju då fick i uppdrag sen att eftersom Kalle inte med oss han sitter på bussen till Ödeshög. Så jag skulle hälsa till Kalle. Så att Kalle, du är i våra tankar och du är med oss. Och med de orden, över till Måns. Tusen tack Björn. Sjukt trevligt att vara här och trevligt att ha publiken här också. Det är super. Jag tror faktiskt inte jag har varit så här seriöst inbjuden till ett liksom en show i min egen tjänst på 5 år. Så det är första gången. Det är faktiskt lite roligt. Men som sagt... Bambus grundades ju lite på de här premisserna att det här skulle kunna hända. Det var egentligen bara därför jag gjorde det. För att jag skulle få vara med själv. Nej, så var det inte. Nej, men drömmen om bambuser byggs ju någonstans i möjligheten att försöka demokratisera en teknologi som har varit väldigt få förunnat tidigare. Alltså möjligheten när vi satte igång 2006 med tankearbete kring vad bambuser kunde innebära för oss och många andra handlade ju om att kostnaden för att producera realtids-tv eller realtidsvideo, varifrån som helst till vem som helst, var extremt hög. Vi ville se vad som kunde hända om man kunde få ner de där produktionskostnaderna till en väldigt, väldigt marginaliserad kostnad. Någonting som alla mer eller mindre skulle kunna ha råd till. Och så att nästan var och en skulle kunna ha sin egen sändningsbuss i fickan. Och det satte vi ut med i... Så själva idén som sådan föddes väl någonstans på en konferens i Malmö där vi jobbade med, det var en konferens kring moving images, hur rörlig bild skulle utvecklas och 2006 var det hetaste på tapeten att man skulle kunna sända tv till mobiltelefonen. Den digitala sändningen skulle helt plötsligt funka på telefonerna och ja, men kanske inte min allt för tekniska bakgrund insåg väl ganska snabbt det, ja, men fan vad coolt, då kan man ju, alltså när jag var liten i varje fall så kunde man göra så med hörlurar att om teknologin funkar det ena hållet så funkar den oftast andra hållet och det som slog mig i min tanke, jag använde ju mina hörlurar som mikrofon så om de nu kan sända tv till telefonen så borde man ju kunna göra det åt andra hållet också för den har ju en kamera och den har någonting som kan sända information liksom. Så i den lindan så blev det en begynnelse av att tanke i den. Och vi satte ju igång det där ganska tidigt och försökte göra någon form av prototyp på vad det innebar. Och det var en sändning lite som denna. Vi öppnade upp
en studio 48 timmar och skulle göra världens första tv-sändning som bara var filmad med mobiltelefonen som kamera. Det var liksom epitetet. Det gick, alltså, vi fick ganska så här mycket massmedia. Jag tänkte att vi skulle kolla lite på så här nostalgiska bilder här från Sydnytt då, som kom och gjorde meta-tv liksom helt enkelt. Det var typ allt. Men drömmen var ju att försöka få upp det och se vad som skulle hända. Och det gick ju ganska smärtfritt därifrån. Jag studerade själv på kaospilotutbildningen i Danmark och detta blev mitt examensprojekt någonstans. Och sen byggde vi vidare och arbetade oss vidare med tanken om att det räcker inte bara att vi kan göra det i en studio, utan alla ska ha möjligheten att få applikationen och få tjänsten dit de vill. Och vi hade tur och hittade två fantastiska utvecklare i Finland, Martin Storsjö och Tom Sundström, som hade funderat liknande banor och gjort den tekniska lösningen. Och någonstans i slutet på, ja, det måste ha varit september 2007, så tror jag du började dyka upp i rutan, Björn. Liksom. Det var väldigt, väldigt, väldigt tidigt. Men då hade vi lanserat en tjänst som man kunde ladda ner till The Golden Boy av den tiden, Nokia N95, som var liksom den fantastiska telefonen. Men det var ju liksom långt före hela den. Alltså någonstans så kunde man förutspå utvecklingen med processorkraft. Och man visste om att kapaciteten i 3G-nätverk och liknande skulle ju växa ganska ordentligt över åren. Så att, och förhoppningen var ju framförallt att kostnaden för användningen av data i de här nätverken skulle gå ner. För det var kanske den mest avgörande faktorn för att en tjänst som Bambusa, som är väldigt, väldigt datakrävande, skulle kunna slå igenom på det breda spektrum vi har. Och när vi någonstans satt och funderade kring den här demokratiseringsprocessen, så skrev vi ju också mitt examensarbete för kaospilotutbildningen. Och många frågar mig idag kring det som nu har hänt under det senaste året, framförallt med Egypten och nu framförallt kanske med Syrien, om det var någonting som vi tänkte på, någonting som vi funderade över, att i väldigt utsatta lägen så kan man använda tjänsten som en form av möjlig direktsändningskanal. Och som liten klapp på axeln på mig själv, så det fanns tre scenarier inskrivet i den här examensuppsatsen, och det var tant Elna på 83 år som inte kunde komma till barnbarnets skolavslutning för att hemtjänsten inte kunde köra henne. Och helt plötsligt så skulle Bambuso ge henne möjligheten att sitta hemma framför tvn och kunna se barnbarnet sjunga liksom Den blomstertiden kommer. Och det var pappan som missade liksom sin 11-åriga dotters fotbollsmatch, där kanske någon i publiken kunde ta upp telefonen och sända och kunna se den här matchen direkt därifrån han var. Förhoppningsvis då om en tanke om att det inte skulle konkurrera med allsvenskan eller någonting annat liksom. Som det kunde varit. Och den sista var Mohammed på gatorna i Bagdad. Det var ju Irakkrig 2006-2007 där. Så det var Mohammed på gatorna i Bagdad som var personen för scenariot, som kunde direkt sända video på kanske amerikansk militär som sköt mot civila. Material som kanske CNN eller BBC skulle välja att inte släppa igenom. Och den utvecklingen tycker jag vi har liksom uppnått och lyckats med, vilket är fantastiskt där när man sitter 5 år senare och får blicka tillbaka lite. Där fanns en väldigt intressant artikel som skrevs, tyckte jag, som lyfte det här på en mer teoretisk nivå i Wired förra året, där jag blev intervjuad av en journalist på Wired som skrev om ett begrepp som utvecklades av en amerikansk forskare som jobbade med olika former för han såg ett samhälle framför sig där alla kunde filma allting och se allting. Och han vände kanske framförallt surveillance-begreppet till någonting som hette surveillance. Alltså sur betyder från ovan på franska, medan sus betyder underifrån. Och där man menade då att övervakningen skulle vända sig när alla fick tillgång till teknologin för att kunna övervaka sitt eget samhälle. Och det skulle bringa fram en ny maktbalans och en demokratiseringsprocess som man inte riktigt
kunde förutspå helt hur den skulle slå ut, men den skulle förändra maktförhållandena garanterat. Och det tycker jag definitivt vi har sett under det senaste året. Om man tittar specifikt mer på vad som hände i Egypten och vad som hände senare också i de andra länderna runt omkring och kanske vad som framförallt nu pågår i Syrien, så var det redan 2010 för vår del en händelse i Egypten som var ganska avgörande för att demonstranterna skulle börja använda vår teknologi istället för oss. Vi ska se några bilder ifrån den. Väldigt, väldigt flummiga bilder. Man ser inte så väldigt mycket vad som pågår, men det är poliser och det är många demonstranter. Och det som händer i den här videon är att han som håller i telefonen blir arresterad. Telefonen blir tagen ifrån honom och likaså många av hans andra vänner. Men han har använt vår tjänst i det här sammanhanget. Och de andra telefonerna har spelat in videos och tagit bilder på situationen. Och de blir raderade. Och han är samma person, är dessutom en mänsklig rättighetsadvokat i Egypten som jobbar i Kairo, som heter Rami Rauf. Och han driver sen ett case gentemot polisen för att han anser att de har använt övervåld vid den här demonstrationen. Polisen rånekar och man säger att det här har överhuvudtaget inte hänt och det finns inga bevis och så vidare. De tror att de har total kontroll över hela informationsbilden, vilket de inte har, eftersom videon har kommit ut på Bambuso och finns sparat. Och det tror jag är det där avgörande momentet för dem, där de inser att det här verktyget är starkare för oss att använda i ett sånt här sammanhang än vad YouTube och andra videotjänster är, till exempel. Att låta resten av världen se vad som händer när det händer blir oerhört starkt, men också bara möjligheten att det finns i efterhand. Det finns ingen som kan komma åt det på det sättet, blir väldigt starkt. Vi har en liknande sekvens som händer efter det att, ja, vi kan faktiskt ta oss tillbaka. Det som händer sen är ju framförallt under hösten, så börjar man träna hösten 2010, träna olika aktivister att använda teknologin för att övervaka det val som var 2010 november. Vi ser över 10 000 sändningar bara på söndagen den 29 november, tror jag det. Sen börjar de riktiga demonstrationerna 25 januari. Och samma person här, Rami Rauf, har gjort en liten fin bild över vad som händer den 25 januari, över hur internet släcks ner i Egypten. Och där hade vi ju tur och ganska... Då kunde jag uppleva det som att vi hade tur att ta rygg på Twitter och de andra, att vara bland de tidigaste tjänsterna som blev mer stängda. Vi fick oerhört mycket PR och tjänsten lyftes verkligen av det. Så är inte känslan alls idag efter vad som hände igår i Syrien och så vidare. Men för att vara ärlig så var det annorlunda. Men en intressant bild av hur nedsläckningen i Egypten ser ut på timelines, där man går in och plockar ut specifika användare och så vidare. Jag bara pratar på här. Så går undan. Vi hoppar vidare i... Vi följer Rami Rauf helt enkelt. Jag hoppar över några videor och följer. Det här är... Vi valde ju sen efter revolutionen att ta kontakt med dem ganska mycket. Försöka lära oss mycket av dem, vad de kunde och vad applikationen kunde göra och inte göra för dem i olika situationer. Och vi åkte ju ner där jag och min medgrundare Jonas i slutet på november, precis under valet som de hade nu efter Mubarak. Och det var ju ganska grötigt där ett tag också. Här är några bilder på samma person, Rami Rauf, som står längst fram i frontlinjerna mot polisen. Och där han i slutändan till och med blev skjuten av två gummikulor. Som tur var så träffade de bara i magen vid sidan, så han blev inte skadad på allvar, men han blev träffad. Där tycker jag också speglar lite skillnader mellan det vi ser just nu i Syrien. Liksom. Det här egyptiska demonstrationerna var mycket mer fair play. Det var gummikulor och vissa... Det var många som gog och det är bittert i sig. Men vi har fått en helt annan bild från de möjligheter de syriska protesterna har visat sig. Liksom.
och nu kommer det extremt vidriga bilder, men det här är verkligheten och vad som försiggår i Egypten liksom just nu. Totalt sönderslitna kroppar, ansikten som är helt deformerade, och videon bara fortsätter i 15 minuter där de vandrar runt i ett sjukläger och de flesta ligger utslagna på marken. Detta är definitivt video som inte CNN eller BBC eller någon annan skulle lyfta upp, utan de väljer att lyfta upp andra former av video, som när den här gasledningen in i Homs i onsdags blev bombad och gav mycket rökutveckling. Det var lagom. Men det här var också en liten breakthrough point för oss på Bambusen när vi fick... Det gick faktiskt live rakt ut på alla de största nyhetskanalerna i onsdags morse. CNN, BBC, Sky News och Al Jazeera med flera. Och de lät det ligga och man satt och diskuterade kring bilderna som kom ut och så vidare. Vilket är fantastiskt att se. Jag tror jag håller där helt enkelt för att hålla mig till de 15 minuterna. Så jag inte pratar över allt för mycket. Tack så mycket. Tack. Jag vill höra mer. Tack. Ja. Man blir lite så här bara... Vad ska jag säga nu? Liksom? Jag tror aldrig det har varit så andäktigt tyst. Faktiskt. Nej, det blir lite allvarligt. Så är det faktiskt. Men det är allvarliga tider. Vi blev ju blockade igår också. Mycket kanske tack vare att de här bilderna för första gången också var on-screen credit. Alltså de bilderna som gick ut på CNN och BBC och annat. För en gång skulle det är många videor som har visat tidigare. Men nu gav de oss credit. Det står Bambuser i bilden liksom. Och då tror jag att den syriska regeringen insåg att nej, nu släcker vi ner. Liksom. Nu är det inte kul längre. Det behöver ta sig det steget liksom, för att det ska bli på riktigt. Ja. Alltså, om man tänker på liksom, just den här generationsskillnaden mellan digitala nomader. Och, vi gillar ju att prata om digitala nomader och digitala infödningar. Men sen vi glömmer ju rätt bort att det finns ju rätt många människor som överhuvudtaget inte är på webben. Men där, och så kommer det upp på CNN och då bara, oh my god, det här måste vi göra någonting åt. Men alltså, jag hookade ju mest på det här Watch the Watchers-grejen. För det var ju lite grann den vi pratade om liksom innan, att det här med liksom den samhällsförändringen, som heter det, alltså när du får den förskjutning i maktförhållanden. Just nu är vi inte där än. Men det vi börjar se liksom att även den lilla personen på gatan kan ha en fantastisk betydelse. Det där börjar ju toucha det, som sagt. Och jag tror att det är någonting som vi pratade om väldigt mycket för 10 år sedan på IT-kommissionen, just när man pratade mycket om infrastruktur och hur viktigt det är att man har bra bandbredd. Och så. Det visar att det kanske inte behövs extremt bra band. Det går ju fortfarande att göra med väldigt små medel. Jag gillar det här med var och en sin egen sändningsbuss i fickan, tycker jag är helt fantastiskt. Just att kunna vara producent av innehåll och vara del av de som sprider sanningen kring skeenden i världen. Det är ju helt fantastiskt, tycker jag. Verkligen. Jag är djupt imponerad. Men så här ståpälsläge. Ja, men det är ju roligt så här. Fan, vad coolt liksom. Men liksom så här att, jag vet ju att du gillar att tänka i lite större tankar och liksom så här att genomförandet kan vara liksom, kanske första steget. Om man säger att, okej, Bambuser, du vet, jag älskar ju liksom tjänsten och funktionaliteten. Det är ju magnifikt liksom. Men om man tittar på liksom just de här demokratiseringsaspekterna och liksom att okej, om det här är kanske det första stapplande steget. I ditt scenario, liksom, var sticker det iväg åt? Vad är nästa naturliga steg? Alltså det som varit mest intressant här under hösten har ju varit vändningen på det någonstans. Alltså om man ser en protesterande massa som väljer att direkt sända vad som än händer, så finns det också en poliskår som står på andra sidan och som är den som tar skiten just nu. Liksom. Och det var väldigt roligt att se, för efter upproren i Storbritannien i somras, alltså de kravaller som man såg på tv och annat, så har nu 2 stycken poliskårer i Storbritannien utrustat sig med Bambuser också och kör sin sida. Liksom. Det är inte så lätt att vara polis alla aktigt liksom, och försöker visa på att den offentliga institutionen här, eller den vi har gett det offentliga ansvaret att hålla ordning och reda i vår demokrati
har inte alltid det så lätt om heller. Alltså det är liksom, så det blir ju, där ser man, om man tar just det greppet, så är det väldigt intressant att se att det faktiskt händer. Att det, och att det är faktiskt människor på båda sidor. Precis, va? Vi har ju en benägenhet att alltid, det är så lätt att skylla på staten. Ja. Men vad är det? Det är ju vi liksom. Ja, precis. Och den är oerhört viktig. Alltså, jag menar, statens funktion är väl i mångt och mycket en administrativ lösning på att vi som folk i vår nation har sagt att ja, men okej, ni ska ta ansvar för oss. Liksom. Mm. Men någonting som gör mig särskilt stolt är att det här är ett svenskt påfund. Liksom. Vi har ju ändå en väldigt lång tradition i det här med tryckfrihet sedan 1766. Liksom. Det är väl härligt att det kommer härifrån just. Mm. Att vi fortsätter att försvara rättigheten att yttra sig och säga vad man vill. Ja, jag tror det är helt rätt. Alltså, mycket av grogrunden ligger ju i en uppväxt som har varit väldigt baserad på någon form av offentlighetsprincip. Mm. Och vi ska ha tillgång till möjligheterna att få säga vad vi tänker och tycker. Mm. Så den ligger ju väldigt djupt grundat i en som människa. Liksom. Mm. Det. Jag är lite nyfiken, hur känns den här resan? För att någonstans så börjar vi ändå i Sverige med internetnördar som filmar när de äter lunch. Och sen så kanske vi har just tant Elna. Mm. Och sen så går det vidare till fotbollspappa. Men när kände du liksom så här, wow, nu börjar det hända på riktigt. Nu är vi på gatorna och liksom bland demonstranter. Alltså när det verkligen kändes så där i kroppen första gången var ju när de stängde ner oss. Alltså det får man ändå klassa som en sån där händelse som blir väldigt, alltså fysisk. Man får ont i magen och men kom igen nu, är det verkligen värt det? Liksom. Samtidigt som det var vid det tillfället så var det mer vid en seger då den 25 januari 2011. Det kändes också då den 29 november 2010 från Egypten när vi ser att vi slår nytt rekord i antal videos och 90% av videosen kommer från Egypten. Mm. För att man väljer att monitorera eller observera ett val på grund av att man inte tillåts släppa in internationella valobservatörer. Och man tar saken i egen händer, då ska vi observera det här valet åt världen. Liksom. Mm. Det var ju också väldigt, väldigt mäktigt. Men sen är det ju många sådana små händelser, små detaljer på vägen som gör det. Men det är, ja. Någonting som jag hörde idag och som också tyder på att det är någonting som är här för att stanna, det är när det blir verbalisering av ett fenomen så här. Så det var någon som sa, ja men vi bambusrar. Mm. Så att lite så här, ja. Konstigt namn för att säga. Googla går ju lätt att säga, men bambusrar, ja. Det var inte så jätteenkelt. Vad betyder bambuser? Alltså bambuser, vad är det? När vi satt där i den där studion i Malmö för 5 år sedan så behövde vi, precis innan vi skulle skicka ut ett pressutskick, så behövde vi ett ord och jag var ju begåvad nog att söka på ordlista på Google och får som femte eller sjätte träff en ordlista för udda svenska ord, klicka på den och så in och så någonstans där och efter A så började B och då kom bambuser upp som ett svenskt ord som ingen känner till och som ingen har aning om. Men ordet betyder i varje fall, och det är nog lite samma kategori som att bli Shanghaia, det har jag hört sen folk säga efterhand, för er som vet vad det är, men en oduglig sjöman som bara klarar av enklare sysslor, det är grunduttrycket för vad bambuser betyder. Så det är, alltså efterkonstruktionen är ju någonstans att det ska vara så enkelt så att den oduglig sjömannen klarar av att göra det och att det ska vara så mobilt att det funkar på de 7 haven. Men jag kan säga att det tänkte vi överhuvudtaget inte på då. Det var, .com-adressen var ledig och på det körde man liksom. Så det, ja. Men det betyder det. Mm. Vi har en tittare från Israel som sitter och kollar och blev lite förvånad över att det var svenskt. Vi har fått big respect här från Sharon. Mm. Nice. Skickar det vidare. Ja, mer. Mer? Det är så mycket. Vad, liksom, hur har livet blivit med Bambuser? Är det, för jag vet ju, Björn, du broadcastade i ditt liv egentligen konstant från 2008 till 2009. Det var egentligen så jag lärde känna dig. En sen kväll om Bambuser-sändning. Det gick ju bra. Jag satt i chatten och det var jätteintressant. Det var ett helt seminarium. Men jag försökte distanssupporta dig och hur man använder bambuser. Problemet var att vi försökte få en beta-invite och då var det, fick vi gå via dels Jaiku och sen så gick vi via olika fester där vi frågade runt vem kan fixa en beta-invite för folk som hade fest. Snacka med monster! Och så var det så privat i början? Det är knappt ja, det var det nog. Det är någonting jag undrat över. Alltså, för just det här med alltså, integrationen mellan bambuser och andra sociala nätverk. Mm.
För ni var otroligt tidiga med liksom bara hela det konceptet. Alltså, på Jaiku-tiden, liksom, att det autopostade från Bambuser in i andra tjänster. Så att ni liksom så här, just att ni tänkte också distribution, för det är ju också en otroligt stark styrka. Alltså jag tror vi tog väldigt tidigt ett beslut på att vi har inte en chans liksom, att konkurrera med de här sajterna. Vi är inte i närheten ens en gång. Så det enda vi kan göra är att se till att vi existerar på deras sajter i så mångt och mycket. Och det var ju Jaiku i början och det var lite olika bloggverktyg och sådär. Och det fick man ju stötta så gott man kunde. Framförallt också för att vi inte hade tid att utveckla publiceringssystemen. Liksom. Vi hade inte möjligheten att skapa en publik väldigt, väldigt fort. Men det hade Twitter och det hade Jaiku på ett helt annat sätt. Liksom. Så det var uppenbart att när det fanns realtidssystem som i text kunde nå en större publik än vad våra videos kunde göra, så var vi tvungna att hoppa in i dem. Liksom. För det är ändå ett rätt stort beslut. Liksom. Jag menar, om man betänker på, alltså nu känns det ju helt naturligt, men at that time så var det ju fortfarande en förhållandevis konservativ värld. Att man skulle ju ha sina användare och man skulle behålla dem hos sig. Ja. För guds skull, släpp inte in andra och liksom, ge inte bort någonting. Nej, det kanske var så. Jag tror det föll sig nog bara väldigt naturligt för oss i brist på utvecklingstid. Liksom. Vi kunde inte utveckla det själva, så det var liksom bara släppa det och så ge oss iväg där ute och se vad som hände. Vad har varit mer för drivkrafter, liksom, förutom att det är grym teknologi? Men jag tänker så här, har det varit, jag tänker på, är det kändisar som använt det? Jag vet Adam Tensta liksom är ivrig Bambusare. Mm. Sen så var ni även tiden med Rebecca och Fiona liksom innan de började köra sin reality show på SVT Play. Men har det varit några mer liksom som kontakter om samarbete, eller är det bara att så här, åh, det funkar, låt oss använda det? Ja, det är nog mycket så alltså. Det sker, vilket är ganska skönt rent administrativt att man slipper ta hand om alla de här förfrågningarna och sitta och men visst, alltså alla möjliga, kommer ihåg att Jon Olsson heter han, var skidåkare. Han var inne på Bambuserkontoret någonstans för länge, länge sedan och skulle kolla ut och se om han kunde köra från sina... Sen var det inte så bra täckning i Alperna som han hade hoppats på, så det var väl inte lika fett som man ville. Men mestadels är det ju... Du har ju ingen koll på allt som försiggår. Alltså det är så oerhört mycket video som fladdrar förbi och så vansinnigt mycket tittartimmar som man inte kan ha koll på. Så att jag... Idag har jag faktiskt ingen aning. Liksom. Så det... Men när vi nu ändå är inne på tekniken här än. Så för det första så är det så att du kan ju använda rätt gamla modeller av mobiltelefoner. Ja. Och funkar fortfarande, vilket är fascinerande. Man behöver inte ha någon värsting iPhone 4S eller Q eller P eller vad det nu kan heta den här veckan. Men och däremot så mina då kollegor, internetnördarna, de brukar ju då säga, men IPv6 säger de. Varför har ni inte IPv6? Nu har du chansen här att förklara, varför har vi inte IPv6 på Bambuser? Ja, det är en bra fråga. Alltså vi har faktiskt IPv6 på Bambuser servrar är redo liksom. Men vi sitter hos en ISP som inte har levererat rätt internetsnöre till oss riktigt ännu. Så vi väntar bara på det helt enkelt. Så. Och vi har lagt ut den förfrågan. Så det kommer, det kommer, jag lovar. Jag lovar. Får de skynda sig lite här. 6 juni är det IPv6 launch day, så det ska det vara klart, eller hur? Är ni med på det nu? Ja, då ser du. Nu får du det. Jag kan lägga ut en länk också vad det är för någonting. Så att... man kan gå igenom den lilla e-utbildningen. Som vi har på .se. Ja, vi försöker ju ge en liten boktips här, så jag kanske ska göra det lite snabbt. Nej, det fick jag inte alls. Vänta, vi får ta efter att vi har varit här på Nils. Joakim Gren frågar. Folk använder Bambuser till väldigt mycket olika saker. Har du några nya scenarier som inte sett än, men du tror Bambuser kan komma att användas till i framtiden? Alltså det har ju varit några test, och du har väl gjort några av dem också, Björn. Men för att bygga vidare på den här demonstrationsagendan, så tror jag vi kommer att se fler och fler som tejpar fast sina mobiltelefoner på radiostyrda flygplan eller olika former av quadrocopter. Det kommer ju en fantastisk video på det på Wired, säkert mycket för Chris Anderson, själv älskar de här quadrocopterna där en filmkamera får flyga in över ett stort demonstrationståg och på andra sidan polisen och så vidare framåt. Den är magisk video. Så det är väl sådana användningsområden, och då blir det till och med att de här små tidningarna kan se en egen nyhetshelikopter liksom körandes live vad de vill. Men
alltså tjänsten i sig är så extremt generisk och folk är så kreativa i sig så att jag har liksom svårt att se någonting jag inte redan har sett på den där tjänsten. Jag tänker på de här crazy delarna, alltså egentligen dels så här, nu har vi ju en kunglighet som är riktigt gravid här och liksom, ja. Har ni haft någon förlossning på ja, den ja, just absolut. Det? Ja, absolut. Det är många av just det. Bröllop och förlossningar och gud, begravningar. Innan det blir så långt. Ja, och, ja. Och, men hur har ni förhindrat liksom att ni får en chatt-roulette-grej? Ja. Liksom, varför ser vi inte mer nakna män i en enrummare i Enskede? Alltså jag måste ju, där måste Hans Eriksson hos oss få massa cred. För att han har en fantastisk metod för det. Han, så fort det kommer någon som tappar byxorna eller gör lite för mycket åt något håll så vi tar ju ner det förr eller senare. Men det första han gör är att skriva ett väldigt personligt mail till den e-mail som är. Och, hej, ja, men vad trevligt att du är här och varför och så vidare. Och så väldigt ingående vad som har hänt. Och så. Vi och kan byta bilder. Ja, men precis. Liksom. Och det roligaste är att många förnekar det. Alltså, nej, jag har inte gjort det. Första mailet då, ja, men vi kan se här. Och så länkar man in och så får man en ny runda på e-mailen och sådär. Så det har väl, men visst, jag har stått och ska hålla stora presentationer. Vi har en slumpgenererad funktion av vad som ligger överst på Bambuser, så att säga. Mm. Så det har varit att jag har, du vet, okej, klick bort inför 300 pers, liksom. Så det händer ju det också. Det finns ingen möjlighet att stoppa det. Alltså, vi vet ju inte vad som kommer att hända om 2 sekunder. Nej, det är liksom, och det är det som jag tror har varit svårigheten för CNN och BBC och annat också. Är vi säkra på att det inte springer någon förbi här på det här hustaket i Syrien? Liksom? Någonting som jag önskar mig då, som är en lat människa och vägrar att läsa manualer, det har jag inte gjort sedan 80-talet. Små korta instruktions, liksom, så här gör man när man öppnar sin mobil för att få ut batteriet. Ni har varit med om det där, man inte liksom vet ens om man kommer in i den här apparaten. Sånt kanske. Har du sett mycket sånt? Att folk har streamat det. Vi har sett att folk har använt det. Ja, men alltså, det är sönder, det här är sönder. Mm. Och så sätter man igång en stream och så kommer folk in. Ja, men jag ser inte riktigt. Kan du filma lite mer från den här vinkeln? Jag tror att teknologin har varit lite för dålig. Plus att de scenarierna löses oftast av alltså, videotelefonin bättre. För det är en till en. Mm. Medan logiken bakom Bambuser är hela tiden från en till många. Liksom. Mm. Det finns en annan logik som stöttar det scenariot i dagsläget bättre. Liksom. Mm. Men backkanalen är fortfarande liksom någonting annat, typ Twitter. Ja, men precis. Va? Så det har inte heller riktigt tagit av det där. Men man har sett det hända, absolut. Vad är det användarna ropar efter? Är det, liksom, är det den perfekta tjänsten? Eller säger de, nej, vi vill ha något mer. Vi vill kunna kommentera i timelinen. Vi vill ha ett SoundCloud på våra BAM-user. Det vill alla ha. Det vill alla ha. Och det kommer liksom. Och det är fantastiskt att sitta och testa nu också. Men det är ju mycket sånt. Okej, vad gör man med materialet i efterhand? Mm. Alltså, hur ska vi hantera så enormt mycket data? Taggar, sätta tidsdefinitioner i timelinen som säger att ja, men okej, Måns Adler kommer på 1 timme och 45 minuter in i den här videon. Så när jag söker så startar videon där. Jag behöver inte kolla på de där 1 timme och 45 minuterna innan om jag inte är intresserad. Eller själv sitta och leta igenom över timelinen. Mm. Sådana saker handlar mycket. Sen tror jag också mycket, alltså sharingen har varit en problematik för att strävan från vår sida är hela tiden att vara så publika och öppna som möjligt. Men många vill ha en definierad grupp. Och de här definierade grupperna vi har idag på nätet, de är ju väldigt, väldigt flyktiga. Mm. Och det är väldigt svårt att skapa sig en ny grupp på en litet telefonfönster när du står till exempel längst fram i en protest där polisen skjuter på dig. Liksom, den utmaningen tror jag fortfarande kvarstår. Och där får vi återigen mycket hjälp av Facebook eller av Google Plus och liknande som försöker lösa den här problematiken åt oss. Liksom. Det är jag lite nyfiken på. Var det svårt att komma in i Facebook? Eller skötte de det liksom, för att kunna spela upp i inline i posterna? I feeden? Nej, jag tror de öppnade det för alla. Liksom. Alltså, vi fick ingen. Vi var först ut med att lösa det och köra in det i newsfeeden och inte lägga det som en egen tab som fanns där. Mm. Alltså de andra, våra konkurrenter, la det ju som en egen tab överst som man hade på newsfeeden för länge sedan.
Men vi var de första som man var in med i newsfeeden. Det har bara ett nyhetsvärde. Live är live och det ska in i realtiden. Det behöver inte ligga där i efterhand liksom, på det sättet som de tyckte att det skulle göra. Men kompeten. Ni behövde liksom inte göra en anpassning utan det var bara att presentera rätt format. Så sög. Ja, okay. Så det var inte svårare än så faktiskt. Sen var de väl lite kinkiga, alltså rent juridiskt tror jag inte de var så himla pepp. Men eftersom vi inte var tillräckligt stora då så tror jag inte de brydde sig så mycket. Men juridiskt får man ju inte lov att och köra in vad som helst i newsfeeden. Liksom, så att, och där kan ju inte vi ge några garantier på att det är rätt eller fel material. Nej, okay. Ja, det är problemet. Fast jag är lite... Jag har hakat upp mig nu på den här liksom, demokratiseringsaspekten. För att det är fortfarande... Alltså, det är fantastiskt bra liksom, om vi tittar på de här stora grejerna som Syrien och Egypten. Och liksom, det är ju liksom så här world changing liksom, i benämningen. Men det är fortfarande, det är alltså Watch the Watches-konceptet underifrån. Alltså det är mer det här. Ja, alltså, ja, den här grejen, alltså att även små röster kan göra sig hörda och du kan leva liksom inom den, alltså, även inom den demokratiska sfären att vara agendasättande eller bara lyfta saker som du tycker är intressant. Men alltså verktygets stora sak ligger ju i det, Björn. Alltså, du har absolut rätt. Alltså, det handlar om när IF Metall sänder direkt sina konferenser för att bilda opinion om något fall eller något annat. Det är ju där styrkan, det handlar inte om en som står på ett tak i Syrien och sänder ut och sen jackar man det vidare till CNN eller BBC och så vidare. Det är inte, det är liksom inte den stora demokratifrågan, utan den stora är när vi verkligen alla, och vi inkluderar alla, har möjligheten att på något socioemotionellt plan dels kunna titta på det vi är intresserade av, om det är vår dotters fotbollsmatch mer än allsvenskan eller om det är om en specifik fågel som dyker upp i Falsterbo som ornitologer gillar väldigt mycket. Alltså den pariteten får vi bara anspela på hur mycket vi kan. Liksom. Så att det är ju där verkliga värdet ligger. Med de, jag vill säga lättsamma orden då, men det så jättetack för det samtalet. Över till Nils och Tekniska museet så jag får smälta det här ett ögonblick och faktiskt tänka ut vad jag ska säga härnäst. Så Nils. Jag är tillbaka på Tekniska museet och jag står vid entrén för ännu ett avsnitt av Nils prylar. Det enda som saknas är återigen Nils. Ja, kör vi. Nils, du har vita handskar på dig. Just, vi håller på att förbereda ställning 100 innovationer och tar man i gamla föremål så bör man ha handskar på sig, så är det. Så man inte, man är fet om händerna och sånt där. Så är det faktiskt. Och här har vi telefoner och det är lite kul tycker jag. Dels har vi de här kobrarna, eller erikofonen som det hette då. Man tyckte att det var erikofonen, det var någon erotisk underton där. Så därför så strök man det ordet faktiskt. Erofonen heter det, och så blev det erikofonen också. Men på svenska så är det kobra hela tiden. Och de här tillverkades av Ralf Lysell. Det var alltså en designer som höll till på Katarinavägen, vid Katarina-garaget där, en halvtrappa ner. Så gjorde han kom från Amerika, han hette Rolf Lysell, han åkte dit Ralph när han kom hem och han gjorde bilar och däck och allt möjligt. Och så skulle han göra en amerikansk telefon, en sån där som man kan snurra omkring med i sängen och bli insnodd i telefontrådarna. Och då så finns de här liksom över hela jorden. Det här blir en dundersuccé och en samlarobjekt fortfarande och folk betalar en hel del för det. Men för de kännarna som sysslar med detta, de kan lägga märke till att det är olika höjd på dem. För att man bytte, det finns old and new case, för att man fick byta om formen. Så plötsligt någon gång, de här kommer då 53-56 ungefär, börjar man att dela ut dem till Televerket. Och så gör man om formen till hammarplast, tror jag det är då, 1962 eller något sånt där. Så kolla höjden på de här, för att de är gjutna på lite olika sätt.
Okej, det är kobrorna. Här har vi faktiskt en hemgjord telefon. Titta på den här. Det här är alltså gjort av en person, Erik Hult, i Råsunda 1966. Hans gamla bakelittelefon trillade i golvet, ni vet, den som har ihop telefonen som har ihop med den här. Och då plockar han ihop allting och så, med två gafflar och en cigarrlåda så gör han fingerskivan alltihopa. Men det här var ju 1966 och då var det ju Televerket, det fina Televerket med herrar i guldknappar, ringde på dörren och sa: hörru du, din telefon ger inte rätt signal, den tar vi hand om. Man ägde inte sin egen telefon. Du har förstört Televerkets egendom. Så den blev liksom insamlad och så fick han något annat istället, en dialog eller kobra eller något sånt där. Det är lite kul vilken respekt man hade, man ägde inte sina egna telefoner. Det gör man ju nästan inte idag heller med tanke på avbetalningen. Du har rätt i det, just det. Okej, okay. Ja, du förstår vad jag menar. En annan till grej här är det trä. Titta, det här är som en candlestick. Det här är alltså de absolut första telefonerna som kom. Det var det här som Alexander Graham Bell försökte att sälja som någon slags hjälpreda till den elektriska telegrafen. Man kunde sitta hemma och få meddelandet: telegram har kommit till dig, bege dig till telegrafstationen. Eller hade man två sådana här uppkopplade till operan och då fick man stereosändning ifrån operaföreställningarna i sitt eget hem i Stockholm 1878 eller något sånt där. Men allting byter ju uppgift kan man säga då 1880 när man börjar upprätta en telefonnät. Och då startar alltså Stockholms Bellförening och då sitter liksom tant Brun och Grön och Grederin kan vi kalla dem i sina stora krinoliner på Västerlånggatan 17, fyra trappor upp och kopplar upp de 100 abonnenter, tror jag det var, 121 abonnenter som betalar 160 riksdaler om året för att bli uppkopplade på det här sättet. Och det roliga är att det var fri tillåtelse att inrätta såna här saker, så allmänna startar efteråt. Det finns 500 telefonbolag som uppstår i Sverige, eller telefonföreningar, kooperativa föreningar och en del var bolag. Alltså det var en kolossal konkurrens på telefonområdet innan Rikstelefon kommer igång, som köper upp hela det nätet. Och det är ett köpt nät. Det kan vara intressant att veta att monopolet, telefonmonopolet i Sverige var aldrig ett lagstiftat monopol. Det var ett köpt monopol. Det var fritt att bygga egna telefonnät i gångna tider. Men det var ju 20 år sedan. Alltså, Nils är ju fantastisk. Han är en tillgång. Outtömliga källa av liksom så här kunskap. Det är alltså, jag vill ju bli hans assistent, bara gå runt och bära hans väska så jag bara kan få suga i mig allt det här. Men håll med mig. Vi har tittat på bilar, vi har tittat på ståltrådsinspelningen. Förra veckans det här skåpet. Djävulskåpet. Mm. Alltså det är ju så mycket. Mm. Och Robin. Echo. Tack. nej men det är fortfarande att vad jag triggar mest på i den här, det var ju pirattelefonen. Det är ju magnifikt liksom. Men i det här sammanhanget, alltså just när vi är där vi är just nu, både Watch the Watchers och om man tittar på liksom den här struktureringen av nätet som liksom alla försöker införa. Mm. Det var det enda man lämnade kvar när man flyttade för sig, var det sin telefon. Den stod kvar där på golvet liksom, ensam och övergiven. Den fick man inte ta med sig. Nej. Mm. Ja. Cool. Om man lät som något nytt idag också. Eller hur? Mm. När slutar man med det? Jag vet inte när man slutar, men jag kommer ihåg när jag var 6 år, då flyttade vi från Skånegatan på Söder ut till Farsta och då lämnade vi telefonen. Vi hade 425832 var våra telefonnummer på Skånegatan. Kommer jag fortfarande ihåg. Ganska roligt. Jag kan prova att ringa. Se vart vi hamnar. Mm. Nej, men det är liksom så här, ändå just den här pirattelefon-grejen. Alltså, när Petter berättade för mig att när han och Tord hade varit och spelat in det här inslaget och bara pirattelefon, alltså det satt såna griller i huvudet på mig. Alltså bara det här konceptet. Alltså det kanske okej. Okay, du bygger din egen telefon och kopplar in den och sen blir den konfiskerad. Mm. För att du har gjort, alltså, den funkade ju uppenbarligen. Han kunde ju uppenbarligen ringa, men att på något vis blev det en impedansfel åt något håll. Liksom. Sen fanns det ju en mellanperiod också där man tog in icke-T-märkta telefoner. För de skulle ju vara T-märkta senare då. Om det skulle vara andra tillverkare än Televerket. Och de icke-T-märkta, de störde ju då. Jag vet, jag hade en bekant som tog med sig en telefon hemifrån, jag tror USA eller om det var
Storbritannien, men hur som haver så den störde ju ut rätt mycket annat då i omgivningen, för det var en sån trådlös telefon, det fanns ju liksom inte alls att få tag på här då. Det var lite roligt. Det hänt en del på den kanten kan man säga. Det började ju närma sig slutet. Så jag tänkte liksom bara sådär att några sista tankar. Det är så mycket mer. Vi har ju typ boktips. Ja, just det. Jag är helt glömt bort. Förlåt. Nej. Förlåt. Det lägger vi upp sen på sig. Men vad jag tänkte på. Ett boktips. Det är två rättare sagt ska jag säga. Men jag börjar bakifrån då. Det är en ny bok. Ska vi se om jag får upp den. Nu försvann den bara för det. Jag ska få upp. Kan du visa? Vad sa du? Nej, men du kan visa den demokrati, alltså hur media ändå har hjälpt fram demokratin i olika aspekter. Och här är en jämförande studie, den är alldeles nyutkommen och jag råkade på den av en slump. Men demokrati, alltså hur media ändå har hjälpt fram demokratin i olika aspekter. Och här är en jämförande studie, den är alldeles nyutkommen och jag råkade på den av en slump. Demokrati, alltså media ändå har hjälpt fram demokratin i olika aspekter. Och det här är en jämförande studie, media som ändå inte håller sig till de här vanliga utgivningsramarna och de liksom strikta formella gränserna som man ändå har haft, som jag tycker är jättehäftigt. Så den kan väl vara lite spännande kanske att läsa, tror jag. Den andra boken, den är mera med hänsyn till det som var förra veckan, det här med kvinnor i IT. Det är spännande, kvinnor kanske, i IT, det är alltid får läsa, tror jag. Och den andra boken, den är mera med The Computer Wizard of the Victorian England, och kvinnor i IT. Väldigt, väldigt duktig med kvinnor i IT, det är alltid får läsa, i alla fall. Och den andra boken, den är mera Charles Babbage som gjorde Differensmaskinen. Och hon kommenterade väldigt friskt en artikel som hon hade översatt från franska till engelska med en hel del noter som var mycket, mycket mer avancerade än själva artikeln i sig. Där hon bland annat i en not förutspådde att i framtiden kommer såna här maskiner kunna användas till att göra egen musik och grafik. Sa hon på 1800-talet. Det var lite coolt. Nu var hon bara 36 år, stackars människan. Tänk vad hon hade kunnat uträtta om man hade fått fortsätta att ta till. Så då kan man läsa. Ja. Det är bra förespåning. Jag brukar alltid dra just kring användare. Man tänker oftast inte så mycket på användningsområdena för sina uppfinningar. Nej. Men där finns ju det fantastiska exemplet på Thomas Edison. Inte när han uppfinner glödlampan utan när han uppfinner fonografen. Och skickar in till det amerikanska patentverket om vad den här maskinen kan användas till. Mm-hmm. Jag vet inte om du vet vad det är. Men nej, han skriver, jag kan faktiskt inte säga ett det. Fantastiskt nobelt användningsområde. För det han skriver in är att den här maskinen som kan spela in ljud och man kan spela upp det hur många gånger som helst efteråt. Det kan nog bäst användas för att spela in döende människors röster. Så att man kan lyssna på dem efter de har gått bort. Lite morbid, men en fantastiskt fin tanke. Men det var liksom. Väldigt fint. Ja. Ja. Så, Memory lane. Mm. Liksom. Ja. Sen att det blev musikindustri av det var en annan sak. Ja. Men så kan det gå. Saker man inte kan förutse. Liksom. Nej, man har ingen aning. Men jag skulle vilja ta in nästa veckas talare. Joakim Blindhörna Söderström. Jonas! Jag är verkligen inte på mitt spel game idag. Det är helt uppenbart. Det är därför jag sitter här. Backup-piloten om någon äter något dåligt. Så välkommen in Jonas! Tack. Välkommen. Du har ju faktiskt en plan med det här. Ja. Så vi förlitar oss på dig nu. Ja, okej, nej visst. Nej, men jättespännande. Det här med att hålla med seminarierna. Det är ett fantastiskt seminarium idag. Det här är ju liksom verkligen den goda sidan av internet. Den goda sidan av teknologin och av webben. Alltså allt det som vi älskar och... Ja, verkligen den goda kraften. Mm. Och nästa vecka så blir det kanske lite grann den andra sidan, the dark side. Skitsystem. Oh. Och jag tänkte att jag har några olika sådana här saker som jag funderar på och skulle vilja prata om. Och jag tänkte att jag kastar ut det här så får man kanske kan rösta eller välja sådär, liksom favorit. Vad verkar mest intressant? Så kanske jag kan få se om folk kan höra av sig. Men du hade tre stycken huvudsakliga. Ja, i alla fall tre stycken sådana här saker som jag håller på och tänker på och bollar med här. Och det första, det handlar om, vi skulle kunna kalla det byråkrati 2.0. IT och byråkrati.
it's a dark side. That's a dark side. Och det är någonting som växer och det är någonting som drabbar fler och fler människor. Man kan läsa om det i tidningarna bland annat. Men vi har inte riktigt liksom satt fingret på det än. Och jag har en del tankar om det här. Vad det är som driver det här. Så det kan vara en sak. En annan sak som också är aktuellt som har läst en del om tidningarna nu är ju digitala patientjournaler. Det ena har jag haft det här också. Och jag har en hel del där om digitala patientjournaler och skillnaden mellan information och data, vikten av feedback och vikten av visuell information. Där. Mm. Vad är det egentligen som driver folk att ändra sig och vad är det som skapar förståelse? Så här, är det data eller är det visuellt eller är det feedback? Sen har vi en tredje sak också som jag vet att Björn Haglund i Örebro har bett mig prata om. Jag kanske kan prata om det också. Det handlar om vad generaldirektören på det här statliga verket sa när vi började prata om processstyrning och hur vi kommer in på processer, IT-styrning kontra innovation och arbetsglädje och en massa sådana här saker. Mm. Det är lite flummiga saker, så jag hoppas de är någorlunda tydliga här. Men byråkrati 2.0? Byråkrati 2.0. Patientjournaler 2.0? Ja, 3.0 kanske. 3.0. Sånt, eller förbi, bortom patientjournalen. Alltså, och visuell komponent i det där. Men vad ska vi namnge den tredje? Ja, den tredje, ska vi kalla det processstyrningens baksida också? Mm. Processstyrningens baksida? Ja, det lät ju hett. Ja, that's so hot. Ja. Hämta till den lite när vi kör bollen. Lägga till en snygg bild. Ja, exakt. Så det är jättespännande. Absolut. Skojar bara. Så där, det är... Då vet vi att vi... Okej, okay, då är planen så här. Vi ska sätta upp en poll på studiebronx.se och så kommer Jonas hålla koll på den över veckan som går. Fram till... Får vi se vad det blir. Justera vinden lite grann. In-flight correction. Liksom. Mm. Strålande. Kul. Tack så mycket. Tack. Ja, några sista tankar, ord? Nej, vi runda av det? Alltså, det är ju en after work, så att vi håller ju oss stillsamma nu. Det är nu festen börjar på riktigt, liksom, när vi får runda av det här, rulla slutvinjetten och... Jag vill bara säga, jag tror faktiskt att det här är ett av mina favoritepisoder faktiskt i hela serien. För att det är så härligt att lyssna på Måns, för att det är liksom... så mycket härlig berättelse och vision och sen så faktiskt att det finns ett utfall och någon följer drömmar och sen så gör världen lite bättre på samtidigt. Det tycker jag om. Eller ja, mina personliga. Nej, men jag känner också bara, jag tänker inte säga så mycket mer. Jag bara har en sån där varm och fin känsla i magen. Det tycker jag om. Jag tycker det var bra. Fint. Så jättetack. Tack själv. Grymt kul att vara här. Stora applåder. Ja, tack. Och rulla vignett.